Detta är en berättelse om Hoby och hemsocken. I många tusen år har människor varit bosatta här. Det var ett gott land att komma till en gång. Här fanns fiskrika sjöar och vattendrag, vidsträckta marker och villebråd. Och det var nära till havet. Rullstensåsen ger ryggraden åt bygden, fast mark att bygga på. I den ljusa ekskogen och det vidsträckta kärren såg bondeögat de slumrande odlingsmöjligheterna. Enbuskmarkerna som förr var så typiska inslag i det sydsvenska landskapet berättar på sitt sätt om urgammal kreatursdrift. Så formades bygden av en givmild natur och av arbetsvilliga armar. Den blev en kulturbygd. En vittnar Bautastenen i Lilla Lund och Offerstenen i Borabygd om människors seder och föreställningar långt tillbaka i tiden. Men naturen kan också göra narr åt oss människor. I Runamo, långt inne i Hobymark, finns ett berg som lurade till och med det lärde. Man kan följa krönikan om den egendomliga diabasgången ända till Saxo Grammaticus på 1200-talet. Bondens hus var för merendels av trä, ett förgängligt material. Men en och annan byggnad trotsar både husbock, röta och tidens tand. Lofthuset i Hakarp är en sådan märklig byggnad. Den typiska gamla mangårdsbyggnaden som ännu finns kvar på många gårdar är en så kallad framkammarstuga. Det är en byggnadstyp som utvecklats ur ryggåsstugan. I söder ligger kust och hav. I Järnavik var trafiken en gång ganska livlig. Där fanns både varv och rederi. Än ger havet silver och guld. I gryningen kommer fiskebåtarna till läget i Gyöön. Raskt och vant görs arbetet undan. Mest är det sill och torsk som fångas. Men en och annan storgädda kan också komma med i svepet. På våren går sillen till inne i Järnavik. Ett fiske med tradition och tycke av folkfest är mörtfisket i Bräkneån vid Väby. Fiskelyckan kan bli överväldigande, men inte alltid förstås. Här är odlad bygd.
Det är gårdar, fält och stengärden. Många dagsverken har gått åt att bygga upp allt och med enklare hjälpmedel än dem vi nu har. Det var den mänskliga handens och dragarens verk. Ingen plöjer nu längre med oxe eller ko. Snart inte med häst heller. Men den gamla tiden ligger ändå inte så långt ifrån oss. Oxoket hänger kanske kvar i lokporten och vagnen står ännu på sin gamla plats i skjulet. Men oxen har för länge sedan slutat sitt dagsverke. I Sonekullagården bodde en gång en häradshövding som hette Fischerström. Han var en jordbrukets föregångsman, prövade nya metoder och skrev läroböcker om jordens och husdjurens skötsel. Hobyorten har gått rykte bland hästuppfödare, särskilt vad det gäller varmblod. Avelsdjur från Pagelsborg och Skogdala blir här granskade vid vårpremieringen i Ekbacken. Men i jordbruket har hästen snart fullgjort sin roll. Nu är det traktorn som drar. Den är stark och behöver ingen vila mellan varven. Förr i världen fick man ta tillvara alla tillfällen till försörjning. Kreaturet, kon, var den närmsta möjligheten. Hon var billig att föda och gav mjölk, smör och ost på brödet. Därtill kalven som i sinom tid kunde bli köttföda. Pengar kunde man få till exempel genom kärbränning. Kärved från stubbar och stabbar staplades i kärdalen och tändes på. Vid upphettningen frigjordes träkäran som rann ner på dalens botten och kunde tappas på tunnor. Till livets nödtroft hör också skorna. Vem kan veta mer om skor än Ernst på Rackalid? Dagen lång sitter han på sin plats. Men någon gång kan det bli tid ändå till en liten pust vid dörrhalvan. Ett annat hantverk med tradition har vagnmakare Elmgren. Hjulet är säkert en av mänsklighetens största uppfinningar genom tiderna. Det kom väl först till användning på vagnen. Det ska till ett säkert öga och en noggrann hand för att hjulet ska bli sådant att det tål bördorna av de tunga lassen, nav, ekrar och så lötringen i nästan rituell ordning. Sen är det smedens sak att klämma på järnringen. Plåtslagare Ingmansson sätter fart på bälgen för att få värme till att förtänna kopparkärl. Men vem använder ett sådant nu för tiden? Jo, det gör vi alla som prydnad på köksväggen. Här och var i bergen kan man finna spår av stenhuggeri. Den fina grå graniten bearbetas med kil, hammare och mejsel till trappsten, gravvårdar och mycket annat. I Blåberget i Röan är en hel liten industri igång. Ett hårt arbete som kräver skickligt handlag och förtrogenhet med materialet.
En gång var gatsten en stor artikel. Hammaren är också ett av snickare Lindbergs många handverktyg. Otaliga spikar har fått på huvudet av honom. Så där ja, nu kommer den brädan på plats. I linslöjdens vävstuga sitter flitiga väverskor och hanterar tråd, skyttel och bom. Inslag och varp blir till sköna dukar och mattor under förfarna händer. Chefen själv, fru Agnes Albrecht, hanterar med kläm spinnrocken. Hoby är av gammalt ett handelscentrum för mellersta Blekinge. Tiderna ändras fort, men än kommersas en klänning i handelsmagasinet. Passar modellen, passar mönstret och priset. Köra till kvarnen. I Västra Ryds kvarn utnyttjas Virydsåns vatt på gammalt manier med överfallshjul. På sin tid var detta en förnämlig teknisk lösning på ett enormt problem. Att mala säd till mjöl. Den nya tiden har tagit den elektriska strömmen till sin bekväma hjälp. I Ekfors kraftstation, en gång i tiden landets första bondekraftverk, skapar vattnet elenergi som per tråd kan ledas vart man vill. Ljus, värme, dragkraft, till exempel till syfabriken i kyrkbyn där Mellymodeller kommer till. Klackfabriken i Tarap arbetar också för den kvinnliga flärden. Upp till 10 cm höga damklackar går det att göra. Det ska till både specialmaskiner och ett gott handlag om disponent Sandberg ska bli nöjd. Ta i trä, det gör man i Anderssons trävarufirma. Ortens största industri. Här blir skogens träd förädlade till virke av alla de slag. Rationellt ska det vara ordnat vid staplingen. Det är ett tungt jobb ändå. Åker man den gamla vägen norrut ut med Bräkneån så följer man den på sina ställen mäktiga grusåsen. Så kommer man till Örseryd. Skolbarnen har rast, men strax ringer lärare Mård i klockan. På schemat står hembygdskunskap.
Väby, Hoby, Röaby, Siltinge. Slut för dagen och iväg hemåt bär det. Är postbilen kommen, tro? Jaha, då kan tidningen få komma med hem på en gång. Inte bara läsa i bok, man ska också lära sig stava i naturens stora, underbara bok. Att orientera är en god övning i den konsten. Nu kommer skolbarnens efterlängtade dag, avslutningsdagen. Från folkskolan marscheras i välordnade led till kyrkan. Och snart börjar det härliga sommarlovet. Man kan gå i skolan på sommaren också. Simskolan i Röabysjön lockar med svalka, bad och annat vattenskoj. På sjöar håller skogsbruket till. Ove Gustafsson och Nils Hansson ska ut på röjning med fortsättningsskolans pojkar. Här är mycket att lära för både händer och huvud. En bra fortsättning på plugget i den gamla skolan. Uppe på höjden ligger folkhögskolan. Här kommer rektor Fök med hela skaran av ungdomar som vill skaffa sig mer vetande än vad de 6 åren i folkskolan kunnat ge. Kristi himmelsfärdsdag är det tradition att vandra ut till Blanksjötorpet, njuta av fågelsång och stilla vatten, en ljuvlig natur och försommarens alla blomster. Glada, ivriga, leklystna tramp av unga fötter över den gamla torparåkern. Folke Wirén berättar om livet förr i världen, då det bodde andra än söndagstorpare här, då dagen bokstavligen var en kamp emot svält och nöd. Lanthushållsskolan har vuxit fram ur folkhögskolan ursprungligen. I parken utanför de nya fina lokalerna står lilla flora formad i brons av Gunnar Nilsson. Sköna blomster i rabatt och stenparti bildar en tjusande inramning till skolan. Tvärs över vägen i Tonskan är hemvårdarinneskolan. Då Anna Bergmark samlar sina lärarinnor och elever på trappan. Ute vid riksvägen i en ekebacke byggs den nya lantmannaskolan med ladugård, skollokaler och maskinhall. Det är lantbrukets nya yrkesskola i Blekinge. Vid grundgrävningen hittar man en sten. Något att visa rektor Ekeroth. Här har alltså människor levat och verkat sedan stenåldern. Här byggs på urgammal grund för framtida sådd skörd. Söndag och kyrkdags. Hästen och trillan ska fram. Ja, så åker vi då, Molilla.
Församlingens styresmän sitter samlade till fullmäktige sammanträde. Prosten själv sköter ordförandeklubban. Hoby är också en gammal tingsplats. Klockan ringer här, men tiden kräver nyordning på många socialområden, så också på rättsordningens. Och nya uppgifter väntar den gamla tingsgården. Kommunalfullmäktige ska ha sammanträde i kommunalsalen. John Nilsson, Muggeboda och Tor Wolgast sitter bredvid. Så där, ett klokt beslut vi tror. Elna Mattisson har hand om kommunbiblioteket. Det är en viktig kulturuppgift att sätta böcker i händerna på barn och vuxna. Elden är lös. Det gäller att vara beredd. För brandskyddet svarar Georg Rume och hans kommunala brandkår. Minuterna är dyrbara och dramatiken kan bli våldsam. Tandtroll ska stoppas i tid, det svarar tandläkare Kallnins för. Och barnens hälsovård har provinsialläkaren Dr. Avalon och syster Greta som en av sina viktiga uppgifter. De små ska växa upp till friska, harmoniska människor. På gamla dagar en rofylld och kymmersfri tillflykt. Det är många minnen att tänka tillbaka på och tala om. Tiden kan bli lång på hemmet. Då är det bra att ha för händerna i slammet. Sen kan en gammal sjökapten segla på skutan. Timmas knop är självklart för långfärd på drömmarnas hav. En annan kan behöva vingar för sin fantasi. Kanariefåglarna fyller enhetens vardag med sin livlighet och brande glädje. Olof Saleskog i Mörkök går ut på jakt. Den gamle dikesgrävaren kopplar av med att skjuta prick på hare och räpp. Ett gammalt hem har förlorat sin ägare. Ingen överlever människan. Det berättar om liv. Levdes en gång. Men nya ägare anmäler sig och snart har Göta Petterssons auktionsklubba till att bohaget kommer i användning igen. Vardagar i Hoby, men också helg och högtid. Årets höjdpunkt markeras. Maj är det välgivning av den frivilliga musikkåren. Juni, nationaldag, flaggparad. Inbyggsfest på folkhögskolan.
En stad upplever Hobibo, där den nya Krataiparken står. En gammal Hobibo stod på kostnaden. Storvolgast. Adolf Peter på Eriksgata runt i Pike var han också till Hoby. Prosten Schölz kan berätta att Gustav den tredje en Hans Majestät tackar för hyllningarna. Och bekanta sig som han brukar göra är gamle soldaten, smeden och hemvärnsmannen. Midsommaren är Nordens stora festdag. Tecknet viras i blomsterkrans på majadstång. Ingleken samlar ung och gammal i sin rytm och melodi. Uråldrig tradition lever än. Ett omistligt arv att föra vidare. Nya solvarv. Nya människogenerationer. Men traditionen är en av grundstenarna att bygga en kultur. Ragnar Jentel säger i några rader ur dikten Min bygd. När våra lundar stråla i sin makt med fager blomning under vallens grönsk. Här är en vilande och stilla frid som åter en med barnsligt öga båda sleende som lyser över världen. Är min bygd. Här har min rot fäste, idyllens ljuvhet, hedens besök, kustens järva blick mot äventyren. Hör äktergalens hymn ur snåren och havets stora, djupa sång, den evigt nya, evigt ogrip. Bara.